Dag och välkomna till en ny vecka på kanalen. Ny vecka, det är måndag och ja, hörni, hela helgen och hela förra veckan, eller ja, nu i fredag släppte de headlinerkort och så vidare, som är sjukt jävla kul. Det här kommer en pack-opening från min stream som var i fredags. Jag har med de flesta packs som jag streamar. Det är sjukt svårt att veta som jag streamar så jäkla mycket nu, och det är så mycket content som finns att ta i alla fall. Men den här videon är superbra i alla fall. Men när vi dyker in det här, så hoppas att ni alla tar och prenumererar på kanalen, för just nu är vi riktigt nära 85 000 följare. Så följer inte du kanalen, gör det nu och tryck in den här ringklockan också, så du får notifikationer till varje video. Och glöm inte bort 154 kanalen. Det är alltid video varje fredag 18.00. Glöm inte bort min andra kanal, min Twitch, min Instagram. Glöm inte bort det, hörni. Men som sagt, headliners kom ut i fredags 19.00, det var hype. Vi öppnade som sagt lite packs, 12 000 points på mitt pack. Vi kommer få se det, vi öppnar även packs på följares konton och så vidare. Jag kommer skriva när det är mitt konto, så att ni som inte förstår när det är det kommer att förstå lite lättare, underlätta och allt sånt där. Men det var så här, det var inte bara headliners på den här fredagen, utan det började även turneringen som var i Atlanta, proffsturneringen, då vi hade för en gångs skull två svenskar inkvalade. Det var länge sedan. Och det var Olle Litos andra event någonsin. Det var Olle Bullis första event. Vi satt och följde den här turneringen på min livestream. Det var helt sinnessjukt. Olle Lito vann 4 matcher, förlorade en i gruppspelen, kan man kalla det för. Han torskade sin enda match mot Tex. Ni vet, Tex här. Den torskade Olle. Och Olle Bulli går 3-2, han går vidare till knockout sen på lördagen. Och det var helt sjukt. Olle Bulli vinner kvart, eller åttondelsfinalen eller vad det var. Går till kvartsfinal, vinner kvartsfinalen. Går till semifinal i PlayStation. Olle Lito gör samma sak. Men Olle Lito går och vinner hela turneringen. Det är helt sinnessjukt, så jag har lite ont i min hals och så vidare. Ni alla vet säkert redan det, men jag kommer att säga, jag nämner en länk nere i beskrivningen till Olle Lito och Olle Bulli, till båda deras Twitch-kanaler och YouTube och sådär, det de har. Så får ni ta och följa dem. Det är Sveriges framtid inom FIFA-scenen. Det är första gången någonsin någon har vunnit den här turneringen. Det är helt sinnessjukt, och jag är så jävla glad att det var just de två som presterade, och att det var just Olle Lito som gick och vann den här turneringen också. För det är så jäkla fina personer. Så gå in och följ dem. Och ja, vill ni se packöppning och allt det där som jag håller på med, så kommer det nu. Och ni glöm inte bort att lämna like på den här videon och kommentera vad du ser nere för. Så syns vi i nästa video. Just du som kollar det, fucking maskin, ni får det så bra. Så hörs vi sen. Hejdå. Ja, det är 19.00. Jag kollade på alla. Vi kollar på det sen. 19.00. Jag kommer inte kolla chatten, för ni brukar alltid spoila, speciellt den här Kim Granat. Vad är det för någonting? Loading screen. Vad är det för kort? Adama vi vill ha. Det är bara Adama vi vill ha. Kom in då. EA Sports. Ja, men hallå, jag vill ha loading screenen. Jag vill ha loading. Ja, men hallå, det är inte så Team of the Year där, hörni. Hallå. Ja, men jag har nått då. Uffe, dra i spaken då. Hallå. Okej, den enda som är bra att de kommer uppgraderas. Det är ingenting. Vad är det här? Hallå, vad händer? Ingenting funkar. Jag vet inte, kolla. Ja, vi får gå in på Twitter. Vi får gå in på Twitter. Jag vill inte se vad ni säger. Jag vill inte se vad ni skriver. Jag vill inte se någonting. Jag vill inte se någonting. Adama SBC. Ey, vad nice. Undrar vad fan han kostar. Har vi någon mer gubbar då? Här. Jo, nej. Vadå 90 plus är det skulle vara? Neymar, Levan, Salah. Oh, jävlar. Semedo har ett kort. Semedo. Nainggolan är fin. Walker är fin. Varan. Oj, oj, oj. Man kan inte packa. Det är klart man kan göra det, jag inte, såklart. Dante Bred, tack så mycket för follow. 35 kompakt. Nu kommer headliner. Oj, det är Aguero. Det är Aguero. Ej, vad sjukt. Sergio Kun Aguero. Let's go. What? Aguero. Ba. Rekordman. Vilken kille alltså. Sergio Kun Aguero. Det här är fan nästan mer sällsynt att packa Aguero än att packa headliner. Det är det inte, Gustav. Och upp, sista packet. Vi har Team of the Year. Vi har packat en Team of the Year. Senegal Team of the Year. Ey, Mané Team of the Year. Se, Mané Team of the Year. Oh, det är jättedålig kvalen, men Mané. Det här är ändå bra. Det här är faktiskt jättebra.
Mané och Di Maria. Mané och Messi. Jäklar. Och Harry Kane. Kom igen nu då. Någon bra ikon nu då. Kom igen nu. Kör vi nu. Kör vi. Kom igen. England. Mittback. Ferdinand. Kom igen nu. Ferdinand. Såja. Det där är bra, men tråkig, men sjukt bra. Det där är riktigt bra. Fan vad fint. Jag vill ha en headline. Jag kommer faktiskt inte lägga in mer än så här. Kom igen hörni. Nu tar vi och kör. Det här är också till en video. Så nu tar vi och kör. Lightning round. Vi har 6 stycken 100 kopax. Vad får vi i de här 6 stycken 100 kopaxen då? Första 100 kopaxen på mitt konto då. Vad har vi för någonting? Vilken spelare? Ingen walkout. Amen. Och det kan vara Serbien. Tadic, inte min gud Samic alltså. Aj, Neymar, det blir. Det här har varit sjukast alltså. Goretzka och gubbarna. Vi sparar det. Skickar upp där, det skadar. Nästa pack nu då, kom igen då. Baguette nummer 2. Lightning runsen. Kör vi. Kom igen nu hörni. Vi behöver bättre lag till weekly. För det laget var just nu sämst. Baguette nummer 2. Vad har vi? Vi har en team of the year. Kan det vara något nice nu då? Spanien. Ah, vad är det här då? CDM. Busquets. Ah, Carl Martinez. Vi hoppas på någon nice kort bakom nu. För jag tror den här räknas typ som ni får. Bakom. Vad har vi? När du tar mitt kompack. Kan du dra för då? Ja, det kommer vi göra. Det gör vi kek. All right. Våra tredje pack nu hörni. Hälften har vi öppnat för. Kan vi få våra första walkout? Carl Martinez räknas inte. Kom igen nu. Vad har vi? Inför walkout. Mahrez. Italien. Vem är det här? Får vi med Quagliarella, ja. Quaggen får vi. Bakom Quaggen kommer Lionel Messi ligga nu, hörni. Bakom Quaggen kommer han ligga där. Har vi? Kom igen. Reserver? Ingenting. Amen. Är det så rostig boll? Malic, what up bro? All right. Vårat fjärde pack nu, kom igen då. Kan vi få headliner? Snälla nu, hörni. Kan vi få headliner? Kom igen nu. Vad har vi? Hey! Headliner! Vem? Spanien! Alberto heter han. Luis? Nej, vem är det här? Det är Saul. Nej, vad heter han? Saul! Boom! Vi har den! Saul är det! Såja! Jag vet inte vad han går för. Saul, vilken kille. Vilket kort! Jag vet inte vilka det är. Saul har vi bakom honom. Kommer Walker ligga. Kolla nu. 2-1 pack. Och vi har... Inte, nej, det har vi inte. Jag vet inte vad han går för. Kostar 70k. Amen! Två paket kvar. Kom igen då. Back to back headliner har ni aldrig sett förut. Vi ser ni nu för första gången. Och det är det inte. Det är en walkout dog. Nu kommer Cristiano Ronaldo. Eden Hazard. Nej, coolt va? Walkout dog, jag vet nu. Okej, vi har ett pack kvar nu hörni. Vi har fått en headliner. Fan vad fint. På mitt konto också, det gillar vi. Courtois den här gången, det är nice, skickar upp det där. Sparar det i klubben. Alltså jag har så mycket 8-3 och det är helt sjukt. All right. Nej, det där är inte tillräckligt där, kan jag inte säga. Kom igen då. Sista packet. Kom igen. Vad har vi? Sista packet. Headliner. Nej, Falcao, ful kille. 100 kubax är det dom, så jag antar att det här var guld 1. Nu kör vi. Yeah! Det är inte EM-hockey i alla fall. Nej, det stämmer. Oh! Oj! Nej, det är Agüero! Agüero igen! Va? 2 stycken Agüero record breaker! Va? 600k! Två gånger! Och så kommer oss in också. Agüero. Och sen nu har vi en bakom här också. Snälla nu, har vi en headliner bakom nu också. Åh, headliner! Nej, men alltså det där är sjukt. Domes! Dexter! Agüero! Ja, det här är sjukt. Kör vi då. Japp, sista packet då alltså. Fan, det har inte varit en höjdare här hörni. Kom igen nu. Sista packet. Kör vi. Sista packet. Headliner kommer nu. Vem är det här då? Tyskland. Kom. Royce. Nej, det är Royce. Det är 40k eller något sånt där. Det är bättre än Müller.
Nej men! Det verkar som Kutsvedos ville, ja.